Jag heter Helena Olsson och jag är konstnär. Just nu jobbar jag med ett projekt som är en del av den platta jorden och den har arbetsnamnet Ta hand om. Och det handlar om Åstorps hembygdsförenings samling. Det är ett utforskande av bruksföremålen i samlingen. Hur de ser ut, hur de ser ut när man använder dem, hur kroppen rör sig när man använder dem. Och det här kommer resultera i en utställning och det kommer också vara två workshops under hösten.